våra svenska hjältar är ju jämbördes sinsemellan, men frågan är om inte ligger ett speciellt skimmer över kategorin årets livsgärning. Därför har vi tagit hit en prisutdelare som också vilar ett speciellt skimmer över. Från ett nästan hopplöst läge i ett krigsdrabbat Norge så har hon erövrat världen och blivit en av våra få riktigt stora superstjärnor. Hon är prinsessa, men för de flesta av oss är hon för alltid en dansande drottning. Välkomna Frida! Tusen tack. Underbart att vara här ikväll tillsammans med er. Jag hoppas att alla trivs. Eftersom vi människor har ett behov av gemenskap och samhörighet så kan det vara väldigt jobbigt och smärtsamt att bli ensam i en livssituation och kanske också väldigt svårt att ta sig ur den. Jag har haft glädjen att träffa två underbara människor, Stina och Sam, som under nästan 60 år har hjälpt och stöttat ungdomar, ensamma och hemlösa människor i det svenska samhället. Och de har gjort det helt utan egen vinning, helt ideellt. Genom personligt engagemang, värme och inte minst kärlek har de öppnat dörren för tusentals personer som, och gett dem en möjlighet att få känna sig just lite mindre ensamma. Jag ger den här till dig eftersom du sitter med. Den är ganska tung. Okej. Tack för att du är här. Kära Sam. Kära Sam. Det är ju